Ja, hej och välkommen till en liten pianolektion. Vi ska jobba med en låt som heter 5'2". Den går i C-dur. Och... ja, var ska vi börja? Vi kan börja med ackordsföljden. Men bara med grundton. Den börjar på ett C-ackord. Och sen går den upp till ett E. Och sen är det så kallad kvintgång. Kvint har ju med fem att göra. Alltså fem skaltoner ner. Så då kommer ett A. Sen kommer ett D, sen kommer ett G och så kommer ett C. Och så börjar det om. C, hoppa upp till E, som ju inte är en kvintgång. Men sen kommer kvintgång. A, till D, till G, till C. Men om man startar här... Och så E. Och så börjar man gå neråt. Då kommer man ganska snabbt utanför pianot. Så här får man alltså hoppa ibland upp. Och ibland ner. Och upp och ner. Men det är samma sak. Det är C. Och så kommer E. Och så kommer A, och så kommer D, och så kommer G, och så kommer C. Det är alltså ackordprincipen i den här låten. Jag tar och spelar den en vända så att du får lite idé om vad det kan vara. Det är lite ragtime stuk. Den här, alltså tidig jazz, ragtime jazz. Om du har sett en film med Bröderna Marx så är det lite, jag är nog lite inspirerad av han. Jag gör lite såna här snabba, det där är ju alltså, det där är meloditonen. Tumme lång. Nej, tumpek lång. På vissa ställen. På ett ställe så skulle man kunna använda Chico Marx pekfingerteknik. Fast jag har inte tränat på det. Jag har inte försökt ens. Men låten går ungefär så här då, med ett litet intro. Thank you.
ungefär någonting sånt. Jag märkte att jag spelar olika på den här. Spelade jag första gången. Nej, jag vet inte hur jag gjorde andra gången. Ja, men alltså det här är fri musik. Man kan göra lite som man vill. Men var ska vi ta det här nu? Vi måste ju, om man ska öva in en sån här låt så måste man ju ha melodin, ackorden och basningen. Så vi börjar väl från grunden då, med basningen. Då är det ett C, E, och då tar jag alltså grundton, grundton och kvint. Fem toner upp från grundtonen. C, E, A, D, G, C, G, och så börjar jag om C, E, A, alltså kvintgång, ibland upp och ibland ner, D, G, C, och så börjar del två med ett E. Och så från början C, E, A. D, G, C. Det är i princip hela basgången. Sen gör jag en del såna här alltså 1, 2, 3, 4, 1. Eller på D-dur-ackordet. Nej, nej, nu vet jag inte var i låten det där är. Men det kommer någonstans på D-dur-ackordet. 1, 2, 3, 4, 1. Alltså precis efter ettan, första taktslaget. 1, 2, 3, 4, 1. För då landar man på grundtonen i ackordet på nästa etta liksom. 1, 2, 3, 4, 1. 1, 2, 3, 4, 1. Ja, melodin, då kan du faktiskt öva Chico Marx-spelet med bara pekfingret. Det är så han gör, va? Det är såna grejer. Sen har han någonting med tummen också så att det ser ut som en pistol. Det där har jag som sagt inte övat på. Och inte tänker jag öva på det heller. Men om du vill köra lite Chico Marx teknik på den här, så är den här låten en lämplig låt att göra det på. Okej, men melodin, om jag tar basningen och tar melodin med bara pekfingret, så är det väldigt lätt. Alltså, jag säger ackorderna. C, E, A, D,
kommer den här. Och då tar jag, alltså då hoppar jag över bastonen och tar bara, och sen kommer basen. C, E, A, D, D7 är det egentligen, G, G6 och sen C. Sen kommer E, nej, så blir det. Så spelar jag för det mesta. C. Alltså lika som från början. A. D. D. Och när jag slutar så brukar jag upprepa det här sista. Alltså D7. G och sen C. Och den här låten, den bygger väldigt mycket på sex ackord. Alltså vanlig treklang plus sjätte tonen från grundtonen räknat. 1, 3, 5, 6. C6. 1, 3, 5, 6, G6. 1, 3, 5, 6, D6. Det är mycket sådana ackord. Så att, ja. Nu tar vi den sakta. Om jag kan det. Men jag ska försöka. Med intro. Ja, men där kommer en sak. Att få sväng, då gör man så att man ser till att det här är väldigt tydligt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Men det här kommer lite före. 2, 3, 4. Och 1, 2, 3, 4. Och 1, 2, 3, 4. Och 1. Man är liksom, man tjuvstartar den här lite, höger handen lite grann. Sakta då, ja. Thank you.
ett C. Och så brukar jag fladdra till den lite grann. Och så C, C6. Och så en basstol. Jag tror inte det. Jag tror att vi har. Vi tar en liten snabb repetition. Melodin. Och igen. Och så. Jag missar när jag hör så här. Men det är ju Chico Marks teknik, men det har jag inte övat på som sagt. Okej, och tempot på den här, det ska inte gå för fort. Då blir det inte svängigt, men lite fortare kanske. Så kan man sluta med en blues. Det är valfritt. Det var alltså C-blues och så C6. Okej, men jag tror att du har verktyg för det här nu, så lycka till med din version. För den här låten kan spelas på 1000 olika sätt. Och det här var bara ett sätt. Det är ditt sätt som räknas. Lycka till. Tack för idag. Slut för idag.